Ja, Jimmy. Du har landslagströjan på dig. Det trodde man inte vann när du gömde dig i busken. Nej, det trodde man inte. Verkligen inte. Nej. Jag råkade komma för sent för att plocka upp det. Så gick du gömde dig i busken och började gråta. Ja, men vi hade en ny tränare. Så det var lite tufft att komma för sent där. Tja, mitt namn är Jimmy Dörmas. Det är min far Simon Dörmas som har varit en otroligt viktig fotbollsförälder för mig.